Nu blev stämningen lite dyster känner jag. Har vi har pratat om massvis med olika sårbarheter och massvis med otrevligheter som kan hända en webbsida. Men nu kan ni vara lugna igen. På samma sätt som Wordpress hjälper mig att bygga fina sajter. På samma sätt så finns det i Wordpress massvis med olika hjälpmedel som jag kan använda mig av för att få en säker och bra kod ut ur min Wordpress-drivna sida. Tänkte det är dags att prata lite grann om att skriva säker kod i Wordpress. Till att börja med. Tänk på det här, ha det här i bakhuvudet när du skriver kod till Wordpress. Det är lite grann av kodarens gyllene regel vad det gäller att hantera saker och ting i programvara. Trust no one. Man tänker sig gärna att den som använder min tjänst är en trevlig och hyvens person, men det måste inte alltid vara på det sättet. Samma kod som trevliga och hyvens personer använder sig av är även de som otrevliga hackare använder sig av. Vi vill hålla dem på armlängds avstånd, minst. Tänk så här att när du behandlar någon information oavsett om det gäller skriva kod i Wordpress eller vilket du nu använder dig av för att skriva kod. Det här rör inte bara webbsidor. Det gäller kanske specifikt webbsidor men inte bara webbsidor. All data är skadlig tills dess att motsatsen bevisats. Allting som skrivs in i inputrutor som du har på din sida All den kod, se den som skadlig och se den som din uppgift att tvätta den koden och göra den harmlös före du använder den. Före du skickar in den i databasen och så vidare. Jag tänkte vi ska dra igenom lite exempel på sånt där. Det här handlar i ganska hög utsträckning om olika varianter av SQL Injections. Jag tänker mig så här att eh, jag definierar upp min WPDB, eh, min eh, globala variabel som jag skapa mig som är en referens till min databas. Och säger jag tar reda på med hjälp av funktionen GET eh, ID på någonting. Och sen säger jag som sql frågan Select post titles från WPDB-post. where ID är lika med ja, det här id. Det jag tänker mig är att eh, skapa mig en sql sträng som ser ut så här att jag väljer ut alla posttitlar från alla poster som finns i databasen. Där idet är 5. Jag har en person som är skribent som har id nummer 5 och jag vill välja ut alla poster som den här har. Det där är det jag tänker mig. Men om vi tittar på vad som mycket väl kan hända så är det den här selektsatsen jag skriver ut. Jag väljer ut posttitel från vp Där id är lika med tomt. Och sedan med hjälp av semikolen så kör jag nästa SQL-sats. Select stjärna från WP-users, where 1 är lika med 1 eller where true. Det vill säga välj ut allt från tabellen wp_users. users Vad gör då den här frågan kan man ju ställa sig. Jo, det jag tänkte mig var att välja ut alla, alla titlar från en viss författare. Det den frågan i faktiskt gör är att ja, första raden spelar ingen roll, den kan vi strunta i. Den andra raden är det som folk faktiskt skrev in. Och det är den raden gör att den väljer ut alla fält ifrån tabellen som heter VP Users. Som tur är så ligger databaslösenorden hashade haschade i Wordpress, men i alla fall på det stora hela. Den där visar upp all information om alla användare i databasen. Som jag har pratat om lite tidigare så rekommenderar jag att man använder vad som helst bortsett från vp understreck när man gör sina tabellprefix. Och här har vi anledningen. För att kunna lista ut alla saker som finns i alla tabeller så behöver jag ange vilken tabell som jag ska lista ut innehåll ifrån. Om innehållet ligger i tabellen som heter vp users kommer det här att fungera strålande. Om jag å andra sidan har valt att döpa tabellprefixet till något annat än just vp- så kommer inte det här skriptet att fungera. Om jag döpt tabellerna till exempelvis sajten users så kommer ingenting att listas ut ifrån den här. Så vilket tabellprefix som man använder sig av Ja, här ser vi varför det är viktigt. För att komma runt det här problemet med att stoppa in saker i databasen så finns en WordPress-funktion som heter Insert. Tänkte vi kan titta på hur den fungerar. Om jag ska mata in någon form av data i en tabell så använder jag WPDB Insert istället. Insert vill veta tre saker. Den vill veta vilken tabell är det jag vill prata med. Vad är det för data jag vill mata in i den? Och slutligen, vad är det format på den här datan jag ska mata in? Vi kan se i den blåa rutan precis vad det är som skickas in. Först och främst, tabellen som jag vill prata med heter WPDB Post Meta. Alltså metadata om mina poster. Nästa fält, vad är det för data jag vill skicka in? Jo, det är en Array innehållande post-id, metakey och meta-value. Sista stycket som vi matar in är vilket format som jag vill ange på det här. Första saken jag vill mata in är en Digit. Andra saken är en String. Och tredje saken är också den, en String. Genom att använda mig av WPDB Insert utan att tänka på det utan att behöva grubbla så har jag matat in den här datan med hjälp av Prepared Statements. All data som skickas in här kommer att med hjälp av Prepared Statements att tvättas och bli fullständigt harmlös. Så, så där sätter jag på ett säkert sätt in saker i min databas. WPDB Insert använder jag. Om jag nu inte ska inserta någonting utan snarare uppdatera en befintlig sak som finns i databasen så är det WPDB Update som jag använder mig av. På samma sätt som WPDB Insert fungerar den här jag anger först vilken tabell det rör sig om och sedan vilken data som jag ska skicka in och var datan ska vara. Slutligen så bestämmer jag även vilket formatet är på datan som ska skickas in och på samma sätt som WPDB Insert använder sig av Prepared Statements så använder sig även WPDB Update av det. Om vi kikar på borttagning av element på samma sätt som jag vill kanske lägga till saker i min databas eller uppdatera någonting i databasen så vill jag antagligen också ibland kunna ta bort saker som finns i min databas. Borttagning av saker och ting kan också nyttjas av en SQL attackerare så även sådana saker vill jag ju såklart skydda. VPDB Delete chockerande nog heter funktioner som tar bort saker och ting. Hur funkar den då? Ja, Vpdb Delete vill veta vilken tabell jag vill använda mig av. Vad är det som ska ta bort och vilket format är det på den där? Med hjälp av de där tre informationsbluttarna så kommer jag i det här fallet att ur Wpdb Post ta bort saker och ting som har ID5 och femman är av typen D som betyder Digit. Vi har procent D för Digit procent S för String och de två är de absolut vanligaste vi använder oss av. Om jag nu har skrivit ett uttryck i vanlig gammal hederlig SQL och jag vill konvertera det här uttrycket till ett lite säkrare version om jag inte direkt använder mig av de här WPDB Insert och så vidare så finns det en funktion som kan hjälpa mig med att skriva just säkra POP-förfrågningar. Funktionen heter WPDB Prepare. Ett litet exempel på hur den där fungerar är om vi rakt framför oss har en fråga som lyder Select post title from WPDB Post where ID är lika med D och det är en ID som ska skickas in i det här. Det WPDB prepare hjälper till med bland annat är att ta hand om all så kallad escaping som sker. Det är också så att den här kommer att sätta automatiska fnuttar runt datavärlden och det där är viktigare än man skulle kunna tänkas tro. Om jag har en fnutt runt ett datavärde så kommer det nämligen inte att funka att skriva ett eh, SQL Injection kommando med hjälp av den. Så just tvätten av indatan är det jag använder WPDB Prepare till. Vi kan väl kika på ett exempel på hur WPDB arbetar. I det här fallet så skickar jag in följande till WPDB Prepare. Jag säger Delete from WPDB Post Meta. Where post är det lika med D. En Meta key är lika med procent S. Sedan så skickar jag in ett kommatecken och 420 och sedan nästa grej Europe. De här 420 står först i listan. Det kommer att ersätta det första saken som stöds på, alltså det här Procent D som är post-ID. Den andra grejen i min lista där det står Europe. Det kommer ersätta den här procent S som står där. På det sättet så kan jag skriva vanliga SQL-uttryck och med hjälp av de inbyggda funktionerna som finns i Wordpress. De är WPDB Prepare och WPDB Insert och så vidare. De ser då till att förändra det här potentiellt farliga uttrycket till något som är harmlöst till något som jag kan skicka in till Wordpress och dessutom sova lugnt på nätterna. Så lite på det sättet funkar SQL Injections och lite motmedel mot det där.